ni också. Alltså, Daniel, shit vad det var bra. Synd att han ser ut som en armhåla i ansiktet bara. Va? Du kan ju inte säga att han ser ut som en armhåla i ansiktet när han precis har gjort värsta schyssta låten. Så gör man bara inte! Då gör man bara inte. Okej! Okay. Kom in. Hej. Hejsan. Nej. Doktor Gruber. Gruber. Just det. Välkommen. Ja. Jag är tid här klockan 3. Jag är stämmer. Dan, det låter som det. Det är ont i halsen så här. Varsågod och slå ner. Tack så mycket. Ja, jag har jätteont i halsmannen. Jag tror att de är väldigt svullnad. Men jag så här. Hur känns det? Gör det ont? Ja. På den sidan också. Ja, fast mer. Ja, det har varit ont också. Hur länge har du haft så här då? Ja, 3 dagar tror jag. Du ska ta av dig på överkroppen. Fast jag har ont i halsen. Precis. Okej. Okay. Ja, trevligt. Ja. Ja, du är skådespelare läste jag i journalen. Du måste man använda rösten, det förstår jag också. Du kan ta dig på knäppa byxorna också. Fast? Ja, ja. Du kan knäppa byxorna rätt. Trevligt. Jobbigt när rösten sviker. Nej, men alltså jag har bara ont i halsen. Precis, jag förstår det. Ni knäpper upp byxorna ordentligt, dra ner gylfen och dra ner byxorna ordentligt. Kom igen Daniel! Ska jag dra ner? Nej, jag vill låta av oss. Sen kan du luta dig över den här, men det är bra. Alltså... Nej, ingen fara. Så nu ska vi ta oss en liten titt här. Alltså jag har... Om jag gör så här, hur känns det? Jo, ja det är jätteont. Det är ont, ja. Det är halsen alltså. Men... Nej, jag förstår. Så jag har lite... Ja. Ja, visst, Åkersberga tyckte jag läste på brickan. Det finns fotbollslaget. Det är fortfarande Nilsson som tränar det, eller? Alltså jag har inte bott i Åkersberga på... Jag vet inte, fem, jag är IFK Österåker, jag vet inte vad han heter, liksom. Det är 5 år sedan alltså. Ska jag stå på? Okej. Okay. Oj. Fan, var du ute i helgen eller? Börja lite va? Patricia är söndag sen nu. Fan vad asiatisk kille va? Så gör man bara inte. Så gör man självkär inte sina patienter. Gör man inte. Ja, riktigt. Det var riktigt sarre.